Med Sverkers hjälp ska vi låta ut dina skor i Sportsnack. Vad kan du säga? Vad har du gjort med de skorna? De är lite söndriga kan man säga. Ja, det var de som jag sparkade sönder nu precis på träning. Nej, det, jag vet inte. De brukar hålla bara de Puma King. Men nu har de spruckit lite där i sömmarna. Så det, något har jag väl gjort fel. Så, eller har de på Puma gjort något fel? Jag vet inte. Men du har gjort några mål med dem i Allsvenskan nu? Nej, jag spelar aldrig med fasta i Allsvenskan. Det skruvar varje match i stort sett. Jag tror jag har spelat en match i år med fasta. Nej, det var uppe i Hammarby. Eller vi mötte Hammarby TFF. Så det, alla, nu har jag nog spelat alla andra med skruvdopp tror jag. Så det. Men det är lite magi i skorna i alla fall. Nej, jag har ingen magi i mina fötter. Det kan... skorna, för det är ju inte i fötterna. Nej, exakt. I sådana fall är det i skorna, för i fötterna finns ingen magi.